que las tombas sean un level fair. O mejor me Tack så jättemycket för followen. Det är bra för support, stopp. Tack så jättemycket för followen. Men det är inte bra för ADC, då måste du typ lägga snabbt. Tack så jättemycket för followen. Justice. That's a pretty word. Tack så jättemycket för followen. Tack så jättemycket för followen. Åh, jävlar vad de skadade. Vad fan, jag tror det är Smileface, tack så jättemycket, jag blir jätteglad. Smileface. Det är samma vad bög du är, Martin. Nej, jag skojar, jag är inte bög. Tack för followen i alla fall. Det, nu är jag inte bög längre. Helvete. Men det kör bara på djungel. Nej. Ah, lol. Jag kör, Alex på lyfte. Han mummer. Vill du ha hjälp? Ja, hämta. Där, Martin. Hallå. Snäll, gå mot mig. Jan, gå mot mig. Fan, du missade fan. Åh, nu jävlar. Kan ingen basic attacka honom med? Basic... För helvete. Vad fan? Ja, vad gör vi? Nej, men vad gjorde Sejani? Hon hade kul, eller? Nej, det var nog inte. Gå på. Men Martin. Och varför står jag och... Oj, vad fan, jag tror du hade Ivan. Jag dör dem. Nej, men vad fan alltså. Nej, flash. Pusha mid, bara pusha mid. Nej, flash. Åh, oh, shift, Martin. Tror du inte att man... Nu dör fan din. Kör på dem. Ja, jag gick på the range, ja. Eller du ska köra vanliga bilder, tycker du? Oh, shit, jag köper, på jag köper den. Oh, nice. Jag tror att jag hade den. Vad gör så gör han? Gå inte för honom, Alex. Bra. Ja, nu övde det. Men ej, jag hade någon låt då, man. Ja, men jag orkar inte göra det nu. Vi gör det strax. Upp i björnen! Backa min mamma. Jag måste farma mig, friend. Jag har liksom... Ej, Alex, kan du vara inne på min stream så jag får lite mer followers och mer fler? Jag orkar inte. Rippa att jag slutar streama innan. Alltså hon är så jävla jobbig. Jag hatar det ibland. Alltså hon är ingen mana. Ska Max ändå bli? Nej, kul. Sen du blir. Jag kommer gå på. Oh, jäklar, bara squishar. Jag har såna jävla bra kvalitet på streamen. Jag med. Jag tror det. Jag har ändrat. Vad dåligt internet. Ja, vad fan. Det är bara att skaten är så jävla squishy, tycker jag, i örligen. Vilken år är inte squishy? Men alltså, hon är... Jag gör lite armhävning här bara. Vänta, kom den? Canyon. Men den tar inte jag. Jag tar Canyon. Canyon? Canyon, nummer den här. De ville gå in snart, men jag är exo som 30. Alltså när hon missar sin, vad heter det? Engager. När hon missar sin E så man bara, ja! Jo, hon är på mig. Gå på Ashley. Gå på Ashley. Gå på Ashley, gå på... Akta dig bara, du. Har du flash? Ja,
Jag har 200 FPS men det känns som att det ser laggar lite. Jag vet inte varför jag kör sport men... Jag vet inte varför jag kör Odyssey. Vad fan gör vi? Varför packar inte du bara support? Jag vet inte. Man måste testa något nytt ibland. Bra spelstör också. Vänta lite. Så slow. Det är som är så jävla lätt när Momo gankar mig. Eller inte lätt ibland, men han, jag kan bara dubbla i hans. Det är inte lätt. Bara lätt ibland. Sejan är asbra mot LB om hon får sätta sin ulti. Hon gör rätt piss. Det är så Leona som har Ignite, det är det som är det äckliga. Ta så jävla mycket mer. Kontra Alex också. Mm-hmm. Jag försöker bara poke lite. Jag kan kuva nu, eller basic-attacka nu. Den får... Ja, de har ult. Ja. Jäklar vad de burstade två ult och de skadade test någonting på det. Typ. Jag är bara level 4. LB har blue. Amumu är typ där någonstans. Varför ult dem så sent? Kunde vi typ fått... Jag bara låtsas. Helvete, där du är jag. Helvete vad de bröstade ner mig. Jag såg inte Amumu. Hur många viewers har du? Jag? 3. Mm. Ja, då är vi gör 4. Jävlar. Ta, jag får kanonen. Då kommer det. Hon går för också. Kör på Ash. Ja. Nej, passar dem. Det är aktade SS. Igniten skadar honom. Det är SS mid. Vi kan egentligen ta... Ja. Nej. Åh, Duke. Han har ingen smite. Jo, nu fick han. Nej, okej. Den hade jag. Skulle pressa tidigare. Alltså den där jävla LB:n. Hennes damage, hon har exakt samma sats för mig förutom att. Alltså lär det se du slöja. Mm. Fast Caitlyn är så OP liksom så. Och jag har ganska mycket pengar så jag har fått så många assist. 3 gånger. Jävlar. Så kom med. Ökta dem nu! What the fuck alltså. Jag får, alltså. Jag är level 6 nu. Du är level 6 nu. Hon dör. Fån. I 5 wars. Alltså LB tar som burst damage. Men den måste jag göra bara. Hallå, diver de inte någonting. Hallå, diver de mer? Diver Ludde, men jag dog för att de multade båda mig. Men liksom jag var där så skulle jag köpt boots direkt. Innan du köpte pickaxe. Ja, ja, ja.
alltså. Jag kommer få med nästa back. Nu har jag... Vi kommer inte till lane när vi dog. Det var snart good. Ja, hon kommer lägga ett. Kolla när vi går för den. Hon kommer lägga ett ward. Alla har det här wardet. Hon går för mig. Äsch, jag hjälp. Jag skulle kunna ulta. Varför ultar du inte? Alex. Nej. Och varför kommer Sidan hit? Jag går då lite. Jag visste att det var ett ord. Ja, kan ni hjälpa mig? I'm a woman. Är det över? Nej. Ja, vilken diva? Hanna. Jag glömmer inte den. Men vi går inte. Är du seriös? Tack, Lund. Varför? Varför? Stunna henne. Across to the desert on my hands and knees. Ja, kom. Akta, gå inte dit, bro. Alltså hennes ult är on high. Helvete. Nej, vadå hon? Åh, se Johnny, lol. Oj, alltså... Jag vet inte vad som händer med min ull, eller alltså jag fick lön. Ja, fan, jag blev inte. Nice. Alltså det känns såhär som att jag smålar. Alltså jag fattar inte varför man köper attack speed boots på Yasuo, det är sämst. Sämst? Bra. Det är ju asbra. Kul. Ja, men... Det... Man köper inte Madrox är starkt. Eller armor. Men man kan bli lite mer tankig och så. De har redan tagit bort mina wards. Vad fan? Du visste deras... Wards bara försvinner. Jag ska vi ta Drake? Vi kan. Här är ett kill. Han kommer säkert ulta. Han kommer gå. Han kommer flasha, bro. Gå bort nu. Okej, du gick upp kill. Du blankar. Nej, vi tar det ordet där. Oh shit. Vad för helvete. Jag börjar rolig. Offer 32. Backa bara. Jag ska bara på sig. Nu är jag bög. Åh, jag vill ha den här formen med. Ludde, jag har råd med Seal, ska jag köpa en? Har du inte råd med Infinite Edge? Nej.
Det är om jag säljer min dagger. Är du väck? Ja, du har en attack speed boost. Vad är det för det ska säga han är på den. Eller hur lurar det? Hey, kolla jävla mycket jag pushar fått minnen. Men bara minions. Blade never gets any minor. Va? Vad order hon? Ja, oh, jag tror att han... Hon ska det säga att ingenting på. Åh, du freaking kick. Åh, där dog han! Ingen ignite mig. Det är så här herregud, kan hon ganka? Hon gankar bara när det är liksom free. Ja, när det är free. Gank. Inga flash på Leon. Ingen flash på Leon. Jag kommer. Men hallå, är det, vad är det som gör så att jag så får extra krit när han köper ett krit item? Hans passiv, herregud, visst. Men jag har inte, eller alltså jag vet att det är en. Hallå, jag zoomar. Men vad fan. Jag tittar inte så mycket. Nej, men det borde, jag spelat jag så typ 5 gånger max. Va? De är på Drake. Men då pushar vi då. Vad säger du? Han har ont i foten. Japp. Jag kommer. Helvete hon skadar. Hon är bara lite fed. Eller? Bra nu. Katta på katta. Kör ulta på henne. Nu kom bort och död på. I henne. Tora, vänta! Tankar jag. No problem. Ska jag köpa Runens Hurricane eller Rapid Fire kanna? Runens Hurricane. Alltså den är bra. Lurde. Ingen aning. Jag tycker Hurricane den är bättre att ha early. Men den ska man ha, man ska ha ta static. Sen Hurricane. Inte Rapid Fire kanon då? Nej, jag har den så long range. Det är bättre om du får en sån här crit och skadar som fasen. Lova. Jag kritar 1000 redan. Jag försöker bort. Där har vi Hurricane. Du skulle inte ha den nu? Ja. Jo. Jag måste farma, eller då? Och jag är värdelös. Jag farmar. Ska jag skita i att bilda Bloodthirster och bilda Tankit? Nej, jag tror inte får oss annars. Vad ska man ha den? Kinen är fan bra på den. Ja. Jag
attack speeden och movement speeden av ja, och physical damage blir efter en basic attack. Eller en ability. Mm-hmm. Ja. Inte mina skor från skor. Jag tar Trinity för oss därför. Jag måste jäkla låga då. Jag kommer ta pentakillor. Kom igen Ale, kom igen Abbas. Martin, tack för att du... Jag ska bara farma lite. Vi behöver det liksom. Fan. Jag når inte. Han kommer åka med honom. Hej. Okej, jag tror inte jag då. Vad fan? Alltså, varför kommer han till alla då? Basta. Behöver inte krytta. Alla, men gå på. Gå inte på nu. Det är... Först bara, jo jag ska gå. Nej jag ska inte gå. Jo! Nej. Nej, jo. Jo, nej. Alex, kom här. Jag kan ta blubba. Jag tror jag har dina ar i master. Tror du? Jag har AP i alla fall, för jag har den här så att kan du vara med i alla fall? Så att ability ska du med istället för att ha attack speed. Vadå, du har blue så du får AP eller? Va? Det får man, nej men alltså får man AP och blue eller va? Ja det får man, men alltså jag menar att jag har dina AP. Ja. Ja fan. Jag kör på dem. Hej då. Bara så vi får ut. Vänta kul! Nej! Vi kan ju få vänta kul där! Easy, fight, vi har rätt wombo combo. Ja, de surrender. Fan, jag kan ju få vänta.